Hej, Evelina från Försäkrat här. Idag ska vi gå igenom vad en djurförsäkring är och vad det innebär. Det finns såklart olika typer av djurförsäkringar beroende på vilket djur du vill försäkra. Så det finns speciellt för katt, hund, häst och även för smådjur som till exempel kanin eller fågel. Och moment som du kan jämföra är premie, alltså månadskostnaden, karens- och självriskperiod, alltså när behöver försäkringen gälla och hur ofta måste du betala den självriska under vilken period. Kundtjänst, är de snabba på att svara och finns en digital vårdguide som till exempel First Vet eller AGVs egna djurvårdsguide som du kan ringa då för att få hjälp. Och två viktiga saker som vi vill att du tar med dig när du tecknar vår djurförsäkring är veterinärvårdsbelopp. Till vilket belopp täcker försäkringen veterinärvården för ditt djur? Det kan vara bra att jämföra så är det den bästa för dig. Och även direktreglering, det vill säga måste du lägga ut med pengar för veterinärkostnaden eller utför veterinären direktreglering med försäkringsbolaget. Och vill läsa mer så finns vi på försäkring.se. Ha det bra!